upphetsande. Polishögskolan hade en vän med en bil. Ja, tv-programmet Skavlan är i full gång igen. Varför garvar jag när jag säger det? Ja, men det är någonting. Det är igång. Ja, det är igång. Det är igång. Det är underbart. Fullt tryck. Ja. Bra gäster han hade häromdagen. Och i då, eller fredags och lördags, ja, när det är. Ja, så var Håkan Hellström gäst. Mm. Och där berättade han något oerhört intressant. Vad jag har hört är att polisen har en utbildningsvideo som där de går igenom hur amfetamin påverkade personer beter sig och ser ut. och tydligen så använder de en intervju av mig som ska exemplifiera det här beteendet då. Se hur han rör ögonen här. Se hur ryckningen är i käkpartiet. Ja, det är härligt ju, men ja. Är man intresserad av Håkan och knark och kanske även polishögskolan så börjar det ju snurra i huvudet då såklart som konnässör. Vilken intervju med Håkan är det egentligen det här handlar om? Vi har grävt djupt i arkiven nu. Det finns två tydliga kandidater där Håkan så munryckningar och rörelser kanske är som mest tjackiga. Vi tittar på den första från 2001, sen kväll med Luke. Okej. Och gick omkring i kvarteret så här på kvällarna. Eller så är det från söndagsöppet 2002. Kolla här. Det som när jag kör så... Och spelade in den här gigantiska... batterian då. Ja, nej, men jag struntade i det. Där utav en sån här samba batteria. Pow. Vad gör man, Lena? Älskar det. Älskar det.